Idag har jag tagit mig till hittegodsavdelningen. Här arbetar Leif. Hej Leif, vad är det du ska visa oss idag? Jo, du vill ju flukta lite på prylar som folk glömmer på tuben och bussarna. Ja, just det. Men till exempel Färdagstippen. Ja. Ropsten. Mjölbarplatsen. Oj, oj, oj. Kan vi gå in där? Nej, jag skulle inte så bra. Det är rådisar och grejer, så råttfällor och sånt. Ja, ah, okej. Okay. Oj, här var det ännu mer. Ja, det blir sådana pappa betalar. Men du Leif, grönvitt då? Men här är ju tomt. Ja, vi får nästan aldrig in några bajengrejer.